Hej där. Jag har funderat ganska mycket den senaste tiden på vad som är medmänsklighet och att älska sin nästa. Och när jag ser vad en del folk, tidningar, vänner skriver om hur man ska bete sig, vad man ska tycka och tänka för att man ska vara ha hjärtat på rätta stället. Jag är uppväxt i en familj där alla människors lika värde oavsett vad som helst, oavsett allt typ. Om man tycker och tänker så är man lika mycket värd. Och samma familj har också hjälpt mycket av de allra svagaste människorna i samhället. Och det är det som jag har växt upp med och det är det som jag tror på. Men jag tror inte på att ens den asylpolitik som förs i Sverige idag är bra. Ännu mindre den som fördes för ett år sedan. Jag tror inte på att vi kan ta hand om så mycket människor. Jag tror faktiskt inte det. Och det visar ju sig om man hör rapporter om hur dessa män beter sig mot kvinnor och flickor, särskilt de ensamstående då, på de här asylboendena. Det gör mig mycket ont i hjärtat. Jag tror inte att det fungerar att vi hela tiden ska ha svängdörrar. Och det är det som jag anser att vi trots allt gör idag. Det kommer ju fortfarande in tusentals människor i det här landet. Och jag vet att man behöver komma hit. Men jag tror inte att det fungerar. Jag vill tro att det funkar, men jag gör inte det. Det är min syn på saken. Det är så jag tycker. Jag har ett stort och varmt hjärta för alla. Och särskilt för de som har det svårare. Oavsett nationalitet eller hudfärg eller vad det nu är för någonting, religion, sådär. Nu ropar min katt här på mig. Jojo. Ta hand om dig, ha en god helg. Och du vet väl om att du är värdefull.